Tja, hår. Hopp. Så. Nu får ni hänga med på lite mer konstruktionsarbete. Eller vad jag ska kalla det. Utveckling av gården. Här har ni början, en ram på ett växthus. Och här ska vi placera. Var igång och kör lite grovschakning igår. Fylla ut lite i bakkant. Ta ner lite här. Dit med det. Sen så ska det på grus. Bärlager. 0,35. Jag tror det är 2,5 kubik. Det ska väl räcka, tycker jag. Ja, allting ska ju inte dit naturligtvis. Det ska byggas om här på den här backen upp. Men det är väl det som ska göras. Det som har hänt, som är lite träligt, som jag har sett det när jag varit på gång. Men cylindern här, kladdar. En av packningarna har väl sagt upp sig då. I kalvhuvudet. Så det får jag riva sig här framöver och byta satsen då. Men det är tillfälligt för det att gå med lilla brytet jag ska göra här och lägga gruset. Så får det bara vara klara som med det. Som sagt, växthusbygget har väl avstannat lite, men nu är jag på gång igen. Gruset är pålagt. Nu ska vi göra den här sockel, eller ja, sockel som vi ska sätta växthussockel på. Så där ska jag snickras ihop, på med sockel. Sen så växthuset byggas upp. Så det blir väl ett projekt. En liten grej som hände här igår. Och det var en glasraktorn. Och det är ju den här. Plastgrunkan. Sitter inte på den här sidan. Och det var väl att den här hade släppt här någonstans. Så den gick ner i ditt däcke och rycka lös hela skiten. Den delen som sitter här. Den är hel. Så jag får beställa en ny. Problemet är att den här delen är ju halv baklyta. Men shit happens, det går att köra med den då. Får väl beställa för ett tillfälle. Men som sagt, nu är det Växthus Bygg AB. Lite tid på det. Så, ser ni, använder skyddsglasögon. Här har vi armeringsjärn. Jag ska förklara det här lite snabbt sen. Det ska bli förankringspunkter på växthuset. Det blir lite hemmasnickeri. De här ska sitta i träramen. Och sen ska armeringsjärnen bli jordstag som vi slår ner i backen. Med krök på. Det är gott folk. Det börjar bli lite person på det här. Lite stav. Det här är invägt så jag står i något sån här lod. I våg. Här har vi de här. De står och slipar upp. För att få de här. De här är för korta på den här sidan så vi ska skaffas nya. Och göras längre och slås ner bakom här. På den här sidan ska det väl till någon två stycken.
Här har vi han. Här har vi 40. Här har vi också 40. Och de är nedslagna i baken. Och även i bakhand. Och det verkar fungera rätt bra. Men så sagt, det är på den sidan. Där ska göras nya jordankare. Det har blivit lite trassel i växthuset. Som sagt, jag sa ju att det skulle fastna en stålramen i den ramen. Det slutade med att jag fick skruvlös allting. För att det här växthuset kommer ifrån Danmark. Från England. Ja, vet du katten. Det lyckas i alla fall inte göra det. Är sakerna rätt och rätt och rätt. Utan det, allting är typ fel gånger 10. Så även om man får ett planvåg hit och dit så... Nej, det var fan inte i våg. Bottensektion. Så helt enkelt vi får bygga upp ett... jag och min sambo. På lös grund och sen får vi... nita fast det. Plus att plasten är... är ju inte... rätt anpassad efter det här måttena. Utan jag får fram med matta kniven och skära lös lite här och där. Men vi ska alltså nog få det här i ordning. Nej, det här var skiten. Nej, en till. Jag tror ni ser det här. Här har vi fallskanten som går i spåret här. Ni ser att det är ganska mycket överskottsplast. Men för trimma ner. Och ja, jag vet inte. Jag kan tycka om att vi skulle ha gjort det från fabrik. Men man. Och jag säger med. Åh. Nu börjar det likna ett växthus i alla fall. Och mycket jävla knatt och skit var det i alla fall. Amen. Den som kämpar på, han får det. Oh, det här måste skriva kontraktet. Det beror lite på. Sen tog det i vägen en skruv här någonstans. Det är bara 30 steg kvar.
ner med det här bygget. Här ska vi ha tappstationerna på här. Och som ni ser, traktorn är full gång, lampor. Varför vi har bimärken stående hos. Det är för att vi är lite ljusnat ut, men framförallt att vi får varmluft ifrån kylaren. Och vi får lite avgaser som håller knapparna stång med. Det är ju så att bimärken, pannkattmotorn, använder ju bakvänd luftström. Så den suger in sidan, blåser ut här. Och då får vi lite rotation på luften här. Och så får vi lite värme då, som inte knott och annat skräp vill ha.